Välkomna denna, nu tittar jag ut här och ser att ljuset kommer till oss här, så det är ju skönt att veta. Men det är fortfarande morgon. Vi har en spännande timme framför oss idag. Vi ska titta på framtidens kollektivtrafik. Den tror vi är väldigt viktig. Och med oss idag så har vi då dels har vi Håkan Karlsson från Region Stockholms trafikenhet. Vi har Jan Persson från K2, Nationellt kunskapscentrum för kollektivtrafik. Och vi har Malin Andersson från programmet Drive Sweden, det strategiska innovationsprogrammet, som alla ska få prata idag. Och agendan är ungefär som följer, att vi kommer börja med att titta lite på utmaningarna där vi börjar med Håkan och Region Stockholm. Sen kommer Jan kika på möjligheterna. Och sen kommer Malin sluta med att blicka in lite i framtiden och den fina portfölj. Och kika lite på portföljen som Drive Sweden. Drive Sweden är ju en blick in i framtiden hela det. Så att dela med sig lite av det. Och jag tänker lite grann att vi håller eventuella frågor mot slutet, men om det är någon fråga som kliar väldigt mycket, någonting som sades från respektive presentatör, så tar vi den frågan direkt efter, så att vi kan släppa den kliandet där direkt. Men sen tar vi de lite mer resonerande frågorna mot slutet. Ungefär så. Vi slutar om vid 8:30 senast i alla fall. Jag själv heter Magnus Fransson och jag har lett ett projekt som heter Färdplan Färingsö. Det här är inte en projektredovisning för projektet Färdplan Färingsö, men projektet handlar om framtidens kollektivtrafik och är en del i en inledning på en utveckling som vi ska leda till en större systemdemonstrator, där vi ska kika på dem och kanske gå vidare med de resultat som vi hade i projektet. Men dagen är det kommer vara en del färdplanfärings så här, men det är framtidens kollektivtrafik. Sustainable Innovation jobbar jag på, och vi är ett icke-vinstdrivande företag som jobbar med omställningen, och vi vill jobba ganska konkret med det, jobba med forskningsresultat och föra ut dem och skala dem så att vi får in det i samhällsutvecklingen. Vi jobbar väldigt mycket tillsammans med samverkan inom framförallt tre områden: energi, samhällsbyggnad och mobilitet. Vi har också inlett ett arbete med att arbeta med cirkulär ekonomi och hur vi använder det som ett verktyg för att faktiskt nå hållbarhetsmålen. Och det kan man väl säga, det är även i kollektivtrafik, är ju någon slags återanvända saker och dela saker, och det är verkligen en framgångsfaktor. Så, det var väl en liten inledning. Och hur började det här då? Varför sitter vi här idag? Varför har vi gjort det här? Och nu kommer jag in på Färdplan Färingsö, för det projektet inleddes för ett tag sedan. Inte så länge sedan. Det är ett Drive Sweden, det var ett Drive Sweden-projekt. Och vi började med, vi hade en träff med Region Stockholms trafikenhet. Det var Håkan var där, Håkan Karlsson och hans kollega Tobias Karlsson. Det började faktiskt med en fråga från deras del och en liksom fundering där de såg, och vi såg hela den här utvecklingen av autonoma självkörande fordon som känns väldigt spännande. Och det är ju väldigt mycket stad och storstad och megacity som brukar vara i fokus för dem här. Och det är inte så konstigt, det är ju naturligtvis en jättemarknad. De flesta bor ju i städer i världen, så det är klart att det finns ett fokus på det. Men från ett Region Stockholm-perspektiv så ställde väl Håkan frågan eller funderingen om, kan det vara så att den här teknologin, autonoma, mindre självkörande fordon, kanske det är, gör sig bäst för oss på landsbygden? Jag kan lätt räkna hem en fullsatt vanlig buss i stan. Men däremot har jag utmaningen på landsbygden med stora bussar med få passagerare. Någonting vi alla har sett och känner igen oss på, och som åker runt på grusvägar.
Så det var en väldigt spännande tanke, och den släppte oss inte, och vi tog oss an det och tog kontakt med Drive Sweden och Malin och fick till det här projektet här som är en genomförande studie. Så det var egentligen så det började. Och vi har precis avslutat det här projektet. Så. Och det var så pass intressanta slutsatser från det, så vi känner att vi kommer gå vidare med det här och försöka få till en verklig större systemdemonstration av det här. Så, det var väl en kort inledning till det hela, och därmed så skulle jag vilja hälsa och ge ordet till Håkan Karlsson från Region Stockholm, trafikenhet. Tack för det, Magnus. Trevligt att både vara här och dela lite kunskaper och tankar och träffa och se er andra såklart också. Ja, men precis som du beskriver. Ska alldeles strax försöka dela min skärm här. Precis som du beskriver så dök det här upp som en tanke som var lite kul att jobba vidare med. Först, jag heter Håkan Karlsson, jobbar på Region Stockholm, den trafikförvaltning som är kollektivtrafikmyndighet då för Region Stockholm. Vårt mest kända varumärke SL, såklart. Och jag jobbar här på en affärsutvecklingsenhet som jobbar ja, med att hitta nya saker helt enkelt. Det kan vara teknik som vi kommer in lite grann på idag, men det handlar mycket om kund och beteenden och resor för att helt enkelt få fler att åka på ett hållbart sätt. Där det både då handlar om tjänsten och utbudet och handlar om tekniken för att möjliggöra det ibland då. Vi ska komma in på det här med kollektivtrafik i glesare områden som liksom huvudsyftet är. Men jag börjar ändå på ett annat ställe eftersom det ändå var lite så här del till varför de här tankarna dök upp. Vi körde ju kollektivtrafik via autonoma små fordon. Gjorde lite tester under 2017 och sen från 2018 och framåt så har vi kört det här i på öppen gata, öppna trafikmiljöer som kollektivtrafik. Små fordon, 10-11 platser, men i praktiken så vill man nog helst bara vara 6 stycken så man kan sitta ner allihopa. Vi körde det här först när vi började som helt vanlig kollektivtrafik. En linje, några fasta hållplatser, körde med vände i ändhållplatser. Avgångar var 15 minut. Mycket för att vi ville se och kunna särskilja kundreaktionen till enbart det autonoma. Det här kördes ju helt autonomt, men tillståndet kräver en värd ombord och värden har möjlighet att plocka fram en styrenhet då när fordonet inte klarar av hanteringen då. Och i början var tekniken ganska omogen, gick sakta, stannade ganska ofta och de här typerna av fordon, för vi kommer att komma in på framtid också runt det här, ja, de är kanske till för just att köra lite sakta och köra lite kortare sträckor. Det finns nya saker på marknaden nu, men ja, 2017-2018 var det här det som fanns då. De sista åren så gjorde vi om och körde det här i kombination med en on-demand-teknik. Vi tog bort den här traditionella linjesträckningen och avgångstider och ändhållplatser och så också. Att i hela det här geografiska området, Barkarbystaden i Järfälla kommun, strax väster om Stockholm, så fick vi tillstånd att köra precis överallt och då introducerade vi en on-demand-teknik, en digital sån, beställde via app, 50 virtuella hållplatser, inga fasta tider, inga beställ i förväg med viss framförhållning, utan när du beställde så fick du reda på hur nära fordonet var och hur tillgängligt det var och en restid då. Och det här användes i praktiken mest av resor till ett äldreboende som låg i det här området, till och från det och till och från framför allt en mindre del av handelsplatsen där, lite matbutik och lite service låg då. Men här någonstans under det här arbetet så dök ändå de här tankarna från vårt håll upp. Mycket spännande teknik, den kommer utvecklas, det kommer att fungera på stora bussar och så vidare så småningom, men om man begränsar sig till det här, var skulle det här egentligen göra mest nytta för kollektivtrafik?
Och de tankar som dök upp var väl att ja, det var nog inte i de här tätbebyggda, välbefolkade delarna. Här fanns det tillräckligt mycket andra alternativ. Och så började vi egentligen kombinera det snarare istället med vad då kollektivtrafiken som sån, som den är idag. Vad har den sina utmaningar? Och då började vi landa egentligen i tankar om att flytta ut i lite glesare områden. Och där, precis som Magnus beskrev då, så presenterade vi vår tanke i det case då. Och även om det caset inte alls bara unikt har att göra med autonomi, så kan det vara en del av lösningen. Det återstår väl framtiden att se. Så därför ger jag mig in på en beskrivning om vad caset berodde på, tänkte jag säga, vad det byggde på. Vi flyttade ut, letade lite geografiska områden och hittade en ö i Mälaren, en av Ekerö kommuns öar som heter Färingsö. En yta på ungefär 82 kvadratkilometer, klassas av myndigheter som tätortsnära landsbygd. På den här ön bor ungefär drygt 9 000, nästan 10 000 personer. Och det finns egentligen ett samhälle som ligger lite ner till vänster i den här ringen, inringade delen då, som heter Stenhamra, där det är drygt 3 000 personer på ungefär en tredjedel av öns befolkning. Det här var ett ganska bra avgränsat område just för att göra sånt här case på, så att därför så tyckte vi det var alldeles lysande så. Men det är också så att det här är nog inte något unikt på något sätt. Visst, pratar vi i riktig glesbygd, så ja, där är det kanske inte riktigt. Men som exempel på likheter så är det nog inte så konstigt hur folk bor, hur Sverige, världen ser ut på många ställen och hur kollektivtrafiken fungerar. Så att det vi hade i det här då, eller det vi har, ska jag säga, i det här området då, vi har 6 stycken busslinjer som är byggda på traditionellt sätt, snurrar lite fram och tillbaks för att passera så många hus som möjligt, vilket egentligen bara gör att det tar lång tid att åka med dem. Det är på de här linjerna för att ta sig vidare in mot knutpunkterna sen, in mot Ekerö centrum och Alvik, så ligger det någonstans mellan 7 och 15 minuters onödigt lång busstid, restid då, för att man sitter och snurrar runt då. Och trots att vi kör så här zigzagigt så är det ändå folk boende på den här ön som är upp till 4 kilometer till hållplats då. Och det här är ett exempel. Det finns jättemånga sådana här, både i vår region och på andra ställen. Och kombinationen då av det här ihop med problematiken med kollektivtrafik, ja, vi beräknar ungefär att vi har en kostnad på knappa 100-lappen per påstigande i ett sånt här område. Och det är ungefär den utmaning man har i glestrafik. Fyllnadsgraden blir inte så bra. Kunderbjudandet blir inte speciellt bra. Dels på grund av den långa restiden och dels på att man kör med typ buss med avgångar i bästa fall varannan timme. Så att det vi såg framför oss som tanke i det, vad kan man göra? Kan man göra om det här på något sätt? Kan man få det här att bli mycket mer vänligt, transportvänligt, kundvänligt för de som bor där ute, för att få dem åka kollektivt? Och caset, idén, bygger egentligen inte på mer avancerat än att, ja men okej, vad händer? Om vi tar de resurser vi lägger på de här 6 busslinjerna som snurrar runt idag, samlar dem till en linje som skulle då exemplifieras av det här blåa strecket på kartbilden till höger. Följ den landsväg, den huvudväg som går igenom ett sådant här område, ganska vanligt förekommande i vår landsbygd och glesbygd. Ganska ofta så går det mellan två huvudorter. I det här fallet så är det en ö, så att nej, det finns bara en avfart, så att det blir inte riktigt samma sätt, men ändå, ni förstår tankesättet. Om vi lägger våra resurser som vi hade på 6 olika busslinjer på det här sättet, vad kommer vi ha för möjlighet? Hur ofta kommer den bussen att kunna gå? Kommer vi att få den frekvens och den förtroende till att avgångarna faktiskt kommer och går som vi vet från annan forskning behövs för att kollektivtrafiken ska vara intressant? Kommer man ner i avgångstider mot en kvart eller ännu lägre emellan avgångarna, så ser vi att resandet ökar bara i sig av det. Så att det var liksom grundtanken. Och sen då, de som bor lite långt bort, de som har lite svårt att ta sig till hållplats, kommer dels på grund av den här tryggheten och tätheten i trafiken, kommer de att öka sitt avstånd som de är beredda att gå eller cykla till en hållplats för att komma till den här huvudvägen.
eller inte. Och kommer vi ha möjlighet att fortfarande inom en begränsad ekonomi då supporta de som bor längre bort och har behov av att få hjälp att komma fram till hållplatsen med mindre fordon, autonoma eller inte. Det var liksom det case som vi bjöd på och ville ha hjälp då att reda ut och se om det var genomförbart eller inte. Och egentligen i våra mål och våra tankar med det här så sa vi bara att ja, det vi vill veta är egentligen att om vi gör så här och jämför det med existerande lösning, hur blir restiderna för de som bor på ön och pendlar kollektivtrafik? Kommer vi med de här den övriga forskningen som vi känner till om tillgänglighet och turtäthet och så vidare, kommer vi se att det finns chanser att öka andelen hållbart resande, eller blir krångligheten och eventuellt i något fall något byte, blir det motverkande? Alltså hur blir upplevelsen av det här? Och såklart kostnaden. Grundcaset att förhoppningsvis att det ska vara nollsummespel av pengar eller helst billigare om man tänker företagsmässigt. Men det är klart att det finns den andra aspekten i det också. Får vi fler att resa hållbart så kan ju det vara värt pengar också. Och det vi också ville göra när vi ändå gjorde den här typen av arbete och genomgång var att jämföra det här med för den här då kompletterande trafiken, de här små fordonen. Kan vi köra redan nu med någon form av taxitjänst? För att ekonomin och kundvärdet säger att det är värt det. Eller behöver vi, måste vi vänta på att det finns en autonom framtid för den här typen av fordon? Så såg väl vårt case och tankar ut. Och en del av det ska vi väl titta vidare på. Vad vi kom fram till under den här stunden idag. Så jag stannar där och öppnar om det är någon direkt fråga. Annars så släpper vi vidare till Janne. Tack Håkan. Jag tittar lite på chatten här om det är någon som har någon direkt fråga här så kan jag ta upp den. Om inte så hälsar jag Jan välkommen in i presentationen här. Och då får jag börja med att dela min presentation. Det tror jag har gjort nu. Ja, jag tror att du lyckades där faktiskt. Jag tackar. Jag som sagt, Jan Persson heter jag och jag verkar ju med K2 som är Sveriges nationella centrum för forskning, utbildning och kollektivtrafik. Jag är också anställd av Malmö universitet som lektordocent i datavetenskap. Och har då haft förmånen att vara med i det här projektet om Färingsö som ni precis har blivit introducerad om bakgrunden och tankarna där. Så vi ger oss vidare lite in i vad vi ser att vi har lärt oss då. Men först då så fundera lite på det här, vad är det autonoma och självkörande som kan göra en skillnad här? Och det är ju ingen överraskning att man ser ju att det är en möjlighet till kostnadsreduktion då, alltså att förarkostnaden går ju bort på ett eller annat sätt då. Men frågan är om det är allt. Och ta upp några saker så är det ju också det här att vi har ju inte kör- och vilotidsbegränsningar, ingen förare på det sättet. Och sen en annan relativt viktig aspekt är att planeringen av sådana här system med den här typen av fordon som är självkörande är att man behöver inte heller ta så stort beaktande vad fordonet gör när det inte används. Alltså vad kan det, måste det reallokeras, vad kan det stå och vila på nästa uppdrag så att säga, och det lämpar ju sig lite extra mycket för den här on-demand-varianten eller anropsstyrd som vi pratade om. Men förutom då att det kan att det ökar kostnadseffektiviteten då, så blir det ju en fördel med små fordon relativt stora då i förhållande till idag. Och det här gör ju då att också eventuellt att alternativutnyttjandet och de här mindre fordonen lite lättare att få till. Man kanske kan få till att de täcker kostnaden genom ja, färdtjänst eller kommersiell taxi eller andra varianter då, som är lite svårare av en fullstort fordon då, som man kan ha med sig beaktande. Då. Men såklart påverkar det också användarperspektivet. Och i det här projektet har vi ju inte
tittat på självkörande fordon och resenärer som kliver av och på och liknande, utan vi har mer försökt titta i framtiden. Så användarperspektivet har vi ju mer tittat på utifrån att det blir efterfrågestyrt, alltså att man måste beställa det här transportsättet då. Och tittar vi just på det som är inne på anropsstyrt, som då blir den som var med i Håkans tankar här, att vi skulle erbjuda Färingsö. Ja, då har det funnits många år, men man pratar om olika namn på det här. Det är efterfrågestyrd kollektivtrafik, demand responsive transport, som då enkelt förkortas till DRT, som blir en kort och smidig förkortning att använda. Men karaktäristiken det här är ju att en resenär behöver verkligen beställa för att åka. Det räcker inte med att bara ställa sig någonstans och hoppas få åka med. Reserbjudandet bör man nog se att det inte alltid blir som från en viss, att man kan åka vid en specifik tid och vara framme på en specifik tid, utan det kan behövas lite tidsfönster här just för att kunna få till nästa punkt som handlar om samåkning, att det ska finnas lite möjligheter till att planera om så att det även andra resenärer kan åka med. Det som skiljer mot taxi då är att man beställer ju, precis med kollektivtrafiken, för sig själv eller en grupp åka, man hyr inte hela fordonet då. Det gör att det blir någonting mellan taxi och buss. Och som sagt, det här är ju inte något nytt i sig, för vi har haft anropsstyrd trafik och har på flera former. Och vad som har skett senaste åren eller året, det är ju att vi har fått en liten, kallar det för en renässans för DRT då, att, och det beror ju på en del samverkande faktorer, och också det här med att vi är mer mogna för appar och vi har utvecklat planeringsteknik av de här fordonen, och det är även mycket kring att vi på olika sätt att hitta erbjudanden om tillgänglighet även utanför där linjelagd trafik finns då, och så kostnaden kopplat till det då. Men också ett sätt att se förberedelse för självkörande, att kan man börja testa det här och fundera på det innan vi har självkörande, som skulle kunna vara en stark möjliggörande teknik. Och så även miljöaspekten. Det finns lite olika motiv för det här som har gjort att det är mer aktuellt nu, känner jag, än vad det kanske har varit på länge, att erbjuda det här i lite större omfattning än hittills. Ja, och som sagt, och det finns ju redan och det sker saker då. Jag har redan varit inne på mittenbilden där som Håkan introducerade med Barkarby, en on-demand-tjänst. Men vi har som exempel då X-linjen i Säffle. Och tittar man utrikes så kör man här lite mer åt det kommersiella hållet då. Och Moja, ja det är en kommersiell tjänst, men i och för sig i samarbete med allmänna kollektivtrafiken. Återkoppla lite till idén som Håkan introducerade här. Och en stomlinje landar vi i att vi ville titta på oss och mata trafik till den här stomlinjen. Och jag kommer fortsätta ge lite analys av vad vi kan se med hjälp av den datan som finns avseende resande idag. Och den här stomlinjen, det finns lite olika alternativ att genom. Från början tänkte vi att det skulle räcka med en stomlinje. Men vi ville inte göra en liten förgrening på den, för att trafiken i Stenhamra bedömdes så omfattande, så att ett förslag eller ett huvudförslag då i vår analys är att man inför en stomlinje, en liten tjocka lila linjen här, och som bytespunkter då mellan en DRT eller självkörande fordon, eller vi kallar det, mellan de små svarta prickarna och den lila tjocka linjen. Och för att titta vidare på det här då, så gjorde vi en analys, och då tänkte vi oss i huvudsak att de som reser kollektivt idag åtminstone bibehålls då, så att vi kan se hur det skulle se ut då. Och då hade vi data på påstigningar för Färingsö, och då använde vi oss främst av data från 2022. Vi kunde då analysera för varje delområde eller område då hur det såg ut med påstigande och försöka göra en del beräkningar kring detta.
Och för att försöka förstå då hur det skulle, hur effektivt det skulle bli och hur mycket skulle de här, många kilometer måste de här fordonen rulla etc. så har vi främst relaterat till simuleringsstudier då, som mer eller mindre simulerar den här situationen fast i andra geografier. Framförallt en studie vi gjort i Danmark av Lolland. Alltså på det kan man ta fram en massa data och liknande. Jag tänker inte gå igenom allting här, men kunnat dela upp per område och tittat hur påstigande är i olika riktningar på olika busslinjer som går igenom de här områdena. Och jag tänkte att längst till höger så har vi egentligen summan för alla områden utom just område 6 som var det om Stenhamnområdet som ändå servas av en stomlinje i vårt scenario. Och då kan vi titta på att kanske det mest intressanta det är väl här att tittar man på hur avstånden blir mellan de här små svarta prickarna och den lila linjen så är det ganska korta resor i genomsnittet 2,8 kilometer som den här fordonen eller som de här resande kommer i genomsnitt åka som behöver åka då från en idag en hållplats som då betjänas istället med DRT till stomlinjen. Och så kan man då analysera lite vad blir det för några effekter då. Om vi börjar med resenären. Ja, den resenären som då nyttjar vad jag kallar DRT då, den måste ju göra ett byte då mellan stomlinjen och DRT-fordonet. Ofta är det ju tillkommande byte som kanske inte finns just där idag. Men många av de resenärer som redan åker med de här bussarna som råkar vara linje 313-318. Ni såg att det var ett nätverk där som innebär att ofta får man ändå redan idag byta. Så att bilden är ju lite blandad där om vad som egentligen händer med byten då för resenärerna. Men det är definitivt är det så att några resenärer får förvänta sig något mer byte medan andra behåller antal byten och några. Kanske till och med slipper ett byte där man kan kliva på stomlinjen direkt och åka dit man ska. Kanske direkt in mot Stockholm och Bromma plan. Jag kan konstatera att restiderna som vi bedömer systemen med simuleringar och nuvarande tidtabeller så blir de likvärdiga. I alla fall då om man är duktig på, hyfsat duktig på att planera bytestiderna. Däremot den stora fördelen då som kan fås genom att växla då från dagens linjenät, glesande linjenät till en stomlinje med DRT är att man får en mycket tätare trafik för resenären. Från en gång i timmen eller två, en gång varannan timme till kanske 15-20 minuters trafik då i princip. Jag måste vara medveten när jag säger det här att i och med att det inte är en tidtabellstyrt system så beror det ju på övriga resenärers efterfrågan och mycket, många som vill åka och vilken kapacitet man har. Så det finns en viss känslighet i systemet då för att det är stor efterfråga. Att kan då ge tillfälligt eller vissa dagar något längre restid. Men det beror lite på hur väl man planerar och tar höjd då för reseefterfrågan. Fortsätter vi titta lite på vad vi såg här när vi försökte estimera hur det skulle se ut då med effektiviteten och reslängder och sånt så kan man ju se, vi uppskattar då att de direkta reskilometrarna per dygn för resenärerna låg någonstans drygt 1600. Men alltså vi tror att fordonens kilometrar per dygn, de här självkörande fordonen då eller DRT, de kommer ligga snarare på 2100 och det kommer behöva en cirka 10 fordon för att utföra det här. Dock på tredje raden här så bedömer vi att besparingen av det glesa nätet av bussar till en stomlinje kan göra en väsentlig besparing på kilometrar för bussar, alltså busstidtabellskilometrar eller utbudskilometrar. Och, ja, grovt räknat drygt 2 bussar som kör under aktiva timmar på dygnet skulle man kunna bespara eller ta bort dem.
Om vi såg där då att ökningen, sista raden, då, att ökningen av kilometrar är ju större för de här små fordonen än vad man sparar på de stora bussarna. Då. Men relationen är inte högre än att vår bedömning är att man faktiskt redan idag kan överväga och använda sån här trafik. För tittar man på upphandlad trafik mellan buss och färdtjänst så har vi tagit data från Västtrafik och sett att den ligger väsentligt över den här relationen, snarare på 3,2 då. Och att den blir så hög, det beror väl lite på det här alternativutnyttjandet av de mindre fordonen, att man kan få kostnadstäckning för förare och fordon på annat sätt då. Så därför kan man se att den här relationen är större än man bara tänker sig, att man plockar bort förarkostnaden. Så faktiskt en rimlig idé att överväga även med föraren den här trafiken då. Tittar man miljömässigt så ökar ju kilometrarna med 2,33, och tittar man på miljöeffektiviteten med den här typen av fordon så ligger den snarare relationen 5, mellan 4 och 5 då, på energiutnyttjande för att putta fram de här fordonen. Så även ur det perspektivet så är det en fullt rimlig idé att överväga. Men jag måste ju också påpeka här att som vi såg här, de direkta kilometerna låg på drygt 1600, och det krävs 2100 kilometer för de här fordonen som snurrar runt. Så att egentligen är det faktiskt effektivare för de som har ett egen fordon att ta sin egna bil till stomlinjen och parkera än att åka med den här tjänsten. Så att fördelen ligger ju någon annanstans, att så att säga att människor slipper då äga ett fordon, när man kan ha färre fordon i systemet och som snarare kanske fördelen. Ja. Så konklusionerna från analysen, det blir ju att liksom grundidén med stomlinje plus DRT, säger jag här, och den kan ju tolkas som självkörande. Ja, det håller kostnadsmässigt. Det håller miljömässigt som en god idé. Det finns naturligtvis finns ju jäveln i detaljerna hur bra och så vidare. Resenärsperspektiv är likvärdig restid, avgångsfrekvensen kan förbättras, men antalet byten ökar för vissa resenärer. Och tar vi in lite mer av användarperspektivet, förutom data om resenärsåkande, så kan vi tydligt se att när man frågar Färingsö potentiella resenärer, att det här med antal byten är en central punkt, inklusive att det ska vara tillförlitligt, att man vet att den här transporten dyker upp när man har beställt den. Så att en tydlig utmaning är ju om man inför ett sånt här system, egentligen oavsett om det är självkörande eller inte, så är det att de här bytena hålls och funkar bra. Det är viktigt att man verkligen se till då att man optimerar den här, hur man nyttjar fordonen och allokerar om de är tomma och liknande i förhållande till hur man erbjuder reserbjudandet till resenären. Och sen är ju den dimensionen att man gör en förändring, så ser vi att vissa resenärer kan få det lite sämre, även om en majoritet som jag bedömer egentligen får det bättre då, objektivt med de här restiderna och frekvensen, framförallt frekvensen. Sen måste man ha med sig också att en komplexitet är att marginalkostnaden för ytterligare resenär kommer att vara hög. Alltså, tar man buss, kollektivtrafiktaxan, så täcker den sällan kostnaden för att en ytterligare resenär åker. Och så dimension, så att aspekterna måste ju vara ett annat mervärde, tillgänglighet eller att man kan spara antal fordon i samhället, eller miljöaspekterna och liknande som är viktiga. Ja, det var konklusionerna, och jag vill bara säga där att som information att vi på K2 har startat ett policylab i samarbete med akademi och bransch, just då med syfte om det här on-demand-trafik. Vi har inte fokus på självkörande i sig. Då. Det kan vara bra att kanske kommer lite mer spännande saker från det framtiden. Nu känner jag att tiden har runt väg här, så jag får absolut lämna vidare stafettpinnen här. Tack så mycket. Ja, men tack så mycket, Jan. Lite reklam på slutet där, det är alltid uppskattat. Vi har
Vi har fått lite frågor här faktiskt, och jag tänkte ändå ta upp en fråga som kanske inte hamnar i, det är detaljfrågor många av dem, men en fråga som kanske kliar lite grann, det var ju att Håkan visade en bild på en stomlinje, och här hamnade vi i ett av scenarierna, alltså vi hade ju flera, där vi faktiskt la grenar upp den där som du visade. Varför gjorde vi det, och varför lät vi inte stomlinjen passera Stenhamra som jag tänkte du kunde säga någonting om det, Jan, och så kanske du kan komplettera Håkan. Just det där om stomlinjen skulle passera eller inte, de var ganska likvärdiga de scenarierna, men vi landade väl i att om man skulle titta ekonomiskt i alla fall för att köra nu, så kunde man se lite bättre ekonomi och i förhållande till reskvalitet om man la det enligt det här scenariot. Då. Men de var väldigt likvärdiga, så jag kunde ha presenterat siffrorna för dem istället. Ja. Precis. Är det något du vill lägga till där, Håkan, i det fallet då? Ja, det jag vill, kan lägga till, det är väl att kör vi via Stenhamra så är det ju en tidsödande omväg på några minuter, och hela grundcase där byggde ju just på att få bort så mycket som möjligt av de här minuterna, onödiga minuterna, jämfört med att åka egen bil då. Så att därav så är vi fullt medvetna om att det ligger en liten koncentration av människor på sidan om i det här fallet. Men det är det som utmanar med olika former av case. Vi får se var vi landar, men det ska vi gå på grundtesen att det ska gå så snabbt och effektivt för så många som möjligt, så borde vi inte köra så. Vi får se. Precis. Nej, men servicenivån och kvaliteten är ju också superviktig, så det är ett vägande mellan olika detaljer här. Så vi sparar de andra frågorna tills vidare, men det var väl en sån där fråga som jag kanske kände kliade lite grann. Så vill jag hälsa Malin varmt välkommen här. Ja, men tack. Och jag blev också så här nyfiken. Hur många, medan jag plockar fram tekniken, Jan, hur många bussar behövde ni ha för att få den här 15-20 minuters? Alltså hur många antal fordon? Så vi, jag nämnde det här, runt 10 sådana här självkörande fordon som då kör från de nuvarande hållplatserna som då ersätts med DRT till matarlinjen, eller zoomlinjen om vi kallar det. Så 10-tal. Men det är väl, det är ju en siffra, den siffran är just det ganska svår att estimera, har vi insett. Det var det vi landade i. Ett 10-tal, sa du? Ja. Och tänk om vi då får succé med det här. Vad händer då? Max, vad händer då? Ja, vad händer då? Då kanske vi får en annan framtida trafik. Visar jag, hur påverkar vi morgondagens kollektivtrafik nu, Magnus? Ja, det gör du. Ja, men det gör jag. Malin Andersson heter jag, och jag är programchef för Drive Sweden. Och vad är det? Det är ett strategiskt innovationsprogram. Ett av Sveriges 17, som då alla finansieras av Vinnova, Energimyndigheten och Formas. Och Drive Swedens vision är att Sverige ska ta en ledande roll i att använda digital teknik för att skapa mer hållbara transportsystem. Och genom att finansiera innovationsprojekt och vara en nod för utbyte av kunskap, så hoppas vi tillsammans med våra 200 partners att vi tillsammans kan påverka utvecklingen av morgondagens kollektivtrafik. Så just det här tillsammansbegreppet, våga utveckla tillsammans, är väl ett av svaren på vilken typ av kollektivtrafik vi får i framtiden. Drive Sweden har jobbat mycket med automatiserad körning. 2017 så startade den här autopiloten i Barkarby, och både Jan och Björn har ju pratat om den. Och sen startades ungefär samtidigt också ett systerprojekt i Göteborg, Shared Shuttle Services. Och bara de här projekten har ju stängt ner. De gick inte vidare till kommersialisering, de gick inte egentligen vidare till implementering. Vi har hört hur ni har tagit med er resultaten in i Färdplan Färingsö, vilket ju var superspännande att lyssna till. Man kan fundera över, är det att inte det här rullar nu? Är det ett misslyckande när vi ändå har testat? Och det skulle jag och många med mig säga nej. Vi har också hört den tidigare talarna säga nej, vi behöver testa i verkligheten för att kunna bygga kunskap, för att kunna se vad som händer. De här fordonen har tvingats samagera med oskyddade trafikanter, med annan trafik. Och det har inneburit att vi har förstått vilken typ av forskningsfrågor som är relevanta, vilken typ av
affärsmodeller som kanske måste komma på plats. Och mängder av människor har prövat att åka med, har fotat de här fordonen. Att stå framför och försökt stoppa det och också liksom börjat inse att aha, det här kanske är en teknik som kommer. Hur kan vi använda den? Och några av de här företagen finns inte längre. De hade inte sin kunskap eller sin bakgrund inom fordonsindustrin. Och det kan ju vara en av förklaringarna. Och Håkan, du nämnde ju Moja, Volkswagen startupen Moja. Eller var det du, Jan, som visade den? Det ska bli jättespännande nu när det är en stor fordonstillverkare, Volkswagen då, som står bakom Moja och har inlett ett samarbete i Hamburg. Vad kommer det innebära när de befintliga OEM:erna tar sig an den här tekniken? Vi har gjort tester med större fordon på testbanan med inbjuden allmänhet som resenärer. Och just i det här caset så intervjuades medpassagerare som faktiskt tyckte att en automatisk resa var mer bekväm än med en förare. De kände sig trygga. Det var lite pirrigt att kliva på, men ganska så snart så började de surfa på sina mobiler och titta ut genom fönstret och tänkte inte alls, stirrade inte alls på ratten där som snurrade själv i förarsättet. De kände sig trygga, de var inte rädda för tekniken. Och det här är ju svar som har upprepats i andra studier också. Jag tror att Jan och Håkan, ni kan också skriva under på det. Att vi vågar ta oss an den här tekniken. Och just nu så kör ju faktiskt vi då tillsammans med Adastech och Kashanbussar i Stavanger. Precis börjat. Så det här är på gång alltså. Ett annat projekt finansierat av Dresden som nyligen slutade. Det var SAT, samverkan autonoma transporter. Där en robot förstod när bussen kom. Bussen förstod att den skulle stanna för roboten. Som sen då kunde köra på fordonet själv. Någon fick lägga ut rampen faktiskt. För så automatiskt var det inte. Så Hugo bar gods ombord i den här självkörande bussen och transporterade det till dit godset skulle. Det här skedde runt Chalmersområdet. Men det här godset, eller Hugo, skulle ju lika gärna kunna vara en självkörande rullstol som hjälper användaren att komma fram och ombord på rätt fordon på ett säkert sätt. Så genom att testa teknik och visa på vad som är möjligt så stimulerar vi också fantasin, stimulerar utvecklingsglädjen i branschen. Tekniktester jag lära, men vi behöver också titta på systemet. Och den här färdplanen autonom mobilitet blev klar i år och har diskuterats ganska mycket faktiskt. För att den visar på hur man behöver ta sig från idé genom alla tänkbara tester, tänkbara beslut och tillstånd till att sen faktiskt börja rulla. Det är väldigt många bitar som behöver falla på plats för att den här utrullningen ska ske på riktigt. Det får vi fortfarande vara medvetna om. Och i Lund just nu så pågår BASE, också en studie som handlar om hur man kan försörja ett nybyggt område innan folk är på plats. Eller vad projektet visar är också att man kanske måste tänka ännu bredare och involvera stora delar av Skåneregionen för att få tillstånd ett förändrat system med tillgänglighet till delad mobilitet för väldigt många fler, eller kanske alla. Orkar vi genomföra det? Det är superdyrt. Finns betalningsviljan? Slutrapportering av BASE kommer på digitala Drive Sweden Forum den 8 februari. Så jag hoppas att ni vill lyssna in då. Väldigt spännande. Ett projekt som har pågått, eller som avslutades för kanske 2 år sedan nu, det är Eldsjäl. Där modellerar man trafikarbetet i Göteborg. Mandal Partille tror jag faktiskt också var med, men i alla fall Göteborg. Och då insåg man att utan kollektivtrafiken som en stomme, alltså med noll på kollektivtrafik, så och bara ersätta med robotaxi individuella resor, så skulle faktiskt trafikarbetet i den här modelleringen öka med 39%. Och Göteborgs stad har en målbild om att trafikarbetet ska minska med 25%. Så jobba parallellt med modelleringar, vad kommer tekniken leda till? Hur ska den användas i systemlösning för att vi faktiskt ska få
den typen av trafik som vi behöver och vill ha. Det är värt att titta in i igen. Men sen ska man också tänka, och ni var inne på det också, vägen till automatisering ger väldigt mycket nyttor. I ett mer uppkopplat system, i ett mer automatiserat system, så kan man ju använda sig av data på helt nya sätt. Till exempel så kan man använda fordonsdata och väderdata för att skicka ut snösvängen där det behövs, när det behövs. För att planera rutter och för att ge information till resenärer och förare på ett mycket mer akkurat och IRL-baserat sätt. Och det här testar VR Sverige via PIM, Sundbybergs stad, Luleå, Tekniska universitet och Trafikförvaltningen Region Stockholm. Jag vet inte, Håkan, om du är involverad i detta. Och man märker att det här går. Den här datan går att skicka mellan de här olika aktörerna och den är värdefull. Men då behöver värdekedjan se annorlunda ut. Man kanske upphandlar, skapar kontrakten på helt nya sätt. Så det är inte alltid bara tekniken som behöver utvecklas, utan det är också vår organisatoriska förmåga, våra affärsrelationer. Så det är många som behöver hjälpas åt om utvecklingen ska gå framåt, om vi vill skapa en ny typ av kollektivtrafik i Sverige. Därför är vi väldigt glada över ett brett partnerskap med 200 partners från 20 länder som delar den här visionen och nyfikenheten. Jag ska säga att vi jobbar inte bara med kollektivtrafik utan även med gods, med personbilar och med mikromobilitet. Och jag tror att man kan lära sig mycket mellan de här trafikslagen också faktiskt. Så är ni nyfikna och veta mer om projekten så finns det mycket mer information, slutrapporter, presentationer på drivesweden.net. Och jag vill också göra reklam då, Magnus, för våra digitala forum den 8 februari. Tack! Tack så mycket. Nej, men klart vi har pratat för lite reklam här. Jag tycker det är fint att vi slutar med reklam. Och så brukar man börja med reklam, men vi slutar här. Jättebra. Vi har lite tid kvar här och tänker jag. Nu har jag inte kollat hur många som är kvar. Ja, men titta det, folk hänger kvar här. Utmärkt. Får jag ställa en fråga då, Magnus, medan du kollar på chatten? Ja. Har det högtrafik, ett sånt här system med 10-15 fordon? Eller är det liksom för den här lite mer utspridda trafiken? Klarar den en pendling? Stopp. Absolut, det är beräknat både våra planer och underlag så att säga, på beteendet idag då, som är i grunden. Det är ju baserat på det beteende som finns och det är det som Jan också räknar på hur vi behöver fordonshanteringen även i peak. Bra, nej, men vi har några frågor. Alltså Håkan, jag uppskattar ditt flitiga svarande här på chatten här, så jag tror att många har fått svar, men vi har några frågor av lite mer filosofisk art här också. De är inte filosofiska så, men de är i alla fall någonstans kopplat till vad det är för samhälle vi bygger upp och hur det ser ut. Och en från Mattias Goldman här, han pekar på en artikel som de ligger bakom i Dagens Industri här, där från Seoul i Sydkorea, där han pekar på turtätheten ökar för landsbygden långt ut och det är naturligtvis en hög kvalitetsförbättring och servicenivå där, medan då de här mindre grejerna åker in i staden och då minskar liksom ytanvändningen av den täta staden och det är en vinst för staden som man istället kan då bygga bostäder på. Jag ska släppa in dig Håkan här och dig också Jan och för övrigt Malin också om ni vill kommentera den här, men jag tänker att vi har ju lite grann tänkt också att, och det här är kanske den filosofiska, det är beteenden här. Och vi har väl tänkt att kanske är det så att det skulle kunna öka möjligheten för hela Sverige ska leva och kanske inte alla vill bo i staden. Och där är ju faktiskt mobilitet och kommunikation superviktigt. Så att, kan vi öka den? Det är kanske så att fler vill flytta till Färingsö. Det är kanske det som är effekten. Inte fler som drar till stan här. Liksom en reflektion och det gäller ju övriga Sverige också om vi får en bra mobilitet, det ökar möjligheten att få en annan typ av livsmiljö än staden. Är det någon av er tre, Malin, Håkan, Jan, som vill kommentera det?
Mattias? Alltså jag kan väl kommentera att jag tror att det finns absolut möjligheter att göra olika varianter av vad vi ser runt om i världen i Stockholm. Vi har ju en utmanande trafiksituation trots att staden inte är jättestor och kanske inte så jätteutmanande om man jämför med gigantiska städer, men ändå. Och vi är ganska spridda och vi är lite begränsade på att göra broar och sådana saker som kanske bidrar till det. Men med det sagt, vi har idag ett förhållande mellan kollektivtrafik och övriga motoriserade resor som är ungefär 50-50. Och det är extremt högt för kollektivtrafik. Vi kan förbättra och driva kollektivtrafiken till då att klara av det här med tunnelbana och pendeltåg och stombussar till exempel för att minska ner den totala trafikmängden enormt mycket. Skulle alla dessa behöva ta bil så skulle det slå ganska tvärnit kan man ju säga. Det är väldigt få procent till som behövs för det. Men omvänt också så de som idag sitter och åker bil och har sina skäl till det. Ja, där finns ju också sitt behov och vi kommer aldrig kunna ta vara på alla dem i ett dagens kollektivtrafiksystem heller. Så att det här med att komplettera med sådana här tankar vi har beskrivit här idag och komplettera med vad effekterna med självkörande kan göra där vi faktiskt kan få folk att börja åka tillsammans och tycker det är okej. Det finns utrymme för både och behov av både och, helt klart gör det. Bra, sen har jag en fråga här från Kenneth Palmstål här som ställer frågan kring hållbarhetsaspekten av det här och vinsterna med detta jämfört om man kliver över i det här. Och det har vi faktiskt tittat på och det är ju samma där att mycket handlar om beteende. Det har ju blivit så att liksom man kan betrakta landsbygdens människor som bilkramare, men det är om nöden tvungna att krama bilen där, för det är oftast det enda vettiga alternativet. Vi har ju sett i studien här, jag tänkte du kunde få kommentera lite John, men jag har faktiskt visat på några parametrar. Vad är det för service vi måste få in för folk att faktiskt välja välja kollektivtrafiken? Alltså vi har ju faktiskt ett par spännande insikter där som vi inte delade tidigare här, men jag tänkte du kunde kommentera den, Jan. Ja, vi kan ju börja änden att analysen där vi har bra underlag för att liksom jämföra kollektivtrafik idag respektive det här nya systemet och med samma resenärer och ungefärliga målpunkter och liknande. Och där kan vi ju se då att då finns det en miljömässig vinst i den meningen att det behövs mindre energi. Byter vi ut vissa fordon stora mot mindre, så att i den delen så är ju fordonsmaterial eller vad vi ska kalla likartade. Va? Men den stora vinsten som vi inte har bra, så tydliga siffror på, det är ju liksom att om man kan få resenärer att välja bort bilen eller att ha ett antal bilar färre i sitt hushåll. Det är där vi ser potentialen. Och då, som var inne på, jag såg i kommentaren, att kan man också expandera och erbjuda lite större utsträckning dörr till dörr, så har man större möjligheter för den aspekten också. Det är väl så att vårt underlag i våra undersökningar just på Färingsö, den pekar ju på att det finns bilister dock som ser ut att vara villiga att välja kollektivtrafik om det införs en sån här lösning. Nu är det en ganska liten andel, men det är ju en stor grupp, så att, ja, det är lite för få siffror att liksom dra någon slutsats från det. Men det är en andra vinst när man får hela resan med kollektivtrafik då, istället för att man tar bilen hela resan. Jag tänker också, Magnus, att man måste nog ändå kommentera det här om det finns ju inte speciellt, vad jag vet, inga exempel på när man har man en gles bebyggelse långt ifrån service, då innebär det ökade transporter, gods eller persontransporter, om man inte bara lever helt isolerat på en plats. Och den ekvationen pratar vi ibland om, alltså att den skulle gå att lösa bara med ny teknik, och jag undrar om det är verkligen. Med långa avstånd så får vi mycket transporter om vi vill leva så som vi lever idag. Det är nog väldigt, väldigt svårt att komma ifrån. Så då ska vi bara säga det. Så var det sagt.
Nej, men så, det är ju kanske lite extremfall också, men om vi tar Färingsö, det är ganska många, nästan 10 000 som bor där. Det är ju ändå en liksom någon slags... Det är ganska mycket människor. Det är ganska mycket människor, ja. Och det är ju många områden i Sverige som ser ut så här. Och där är ju stora möjligheter. Så det är en bra service kommer kanske urholka och förändra ett beteende också. Där man idag helt enkelt bara inte ser kollektivtrafik som ett alternativ. Därför det är för dåligt. Eller man känner att det funkar inte för mig. Så det är och jag tänker att nötande här, liksom att vi har indikationer på det, men vi måste nöta. Och dagens kollektivtrafik måste också möta dagens situation. Att människor faktiskt bor så idag, oavsett hur man väljer senare. Men vi vet också ju att blir kollektivtrafiken bättre till glesa områden så väljer fler att flytta dit. Och på sikt så kanske det då innebär att ökad service där, så man kan slippa långa resor till apotek eller vad det kan vara, eller vårdcentraler och så. Men det här kulturgeografiska perspektivet behöver man nog alltid ha med sig i bakhuvudet. Bara möjligheten att bo där utan att vara tvingad till att äga varsin bil och ha körkort gör ju stora möjligheter. Så att de här delarna finns väldigt många av runt om i världen som sagt och är svåra att försörja som kollektivtrafiken ser ut idag. Det är lite därifrån det här. Tankarna och idén har kommit, så att säga, om det går att förbättra den servicen. Och gärna då, utan att det liksom drar iväg i kostnader. Men få folk att bo, få folk att resa mer hållbart även från sådana områden. Alltså det är ju inte billigt att äga en bil. Än som man köper en begagnad bil. Så man får ju komma ihåg det. Det är ibland en kostnad som vi inte riktigt begriper oss på faktiskt. För vi har inte räknat på den personligen. Den är bara given. Och det här är ju ett case. Vi har ju fått några tips här i chatten som vi har full koll på vad andra gör. Det här är ett case. Det finns massa saker vi skulle vilja prova och testa. Och vi samarbetar ju såklart med alla de här aktörerna. Speciellt våra närmaste kollegor då, som Ruter till exempel. För att lära av varandra också. Vad är det som kommer att fungera? Vad är det som ger bäst effekt? I Oslo då? Ruter i Oslo, sorry. Ja. För det som inte känner till Ruter. Man kan ju tro det är något annat, men det är detta det handlar om. Stin, alltså jag tycker att vi har täckt av en del frågor här. Nu lutar jag mig lite på dig, Håkan, för du har varit så flitig att svara här, everyone här. Så jag tänkte faktiskt att vi stannar där, för hon är faktiskt halv tio nu. Jag tackar så hemskt mycket för er uppmärksamhet, att ni har hållit ut här. Lite tapp har vi fått på slutet här, men tack så hemskt mycket. Och nu håller vi tummarna för det här framtiden. Gör vi. Tack. Tack. Tack då.